Hej och välkomna till tredje delen av Emma och Annas ridtips. I den här delen så ska Anna och Boppen visa hur man övervinner hinder på bästa sätt. De ska visa hur man kommer över dem felfritt och smidigt. Och det ska vi visa genom två heta tips idag. Varsågod Anna, då är det dags att vi ska börja demonstrationen. Du kan göra dig redo. Då står Anna och Boppen bredvid det första hindret som vi ska hoppa över. Och som ni ser så är den jättehög och bred oxer. För att komma över så höga och breda oxar så gäller att man har en rejäl eftergift. Precis, annars blir det svårt för hästarna att räcka över. Anna och Boppen, dags för demonstration. Nu har Anna och Boppen börjat sin anridning mot hindret. De har en fin galopp här. Såg ni den fina eftergiften gjorde? Helt perfekt var den. Boppen var inte ens nära på att riva hindret. Tack så mycket Anna och Boppen för den fina visningen. Jag har nu bytt vinkel för att se om vi kan se den fina eftergiften ännu tydligare. Så jag kan zooma in lite till också. Ja, fint Anna. Och då var det dags för vårt nästa tips inne på hoppbanan. Som ni vet så är det väldigt viktigt att en hopphäst inte river. För om man har rivit ett hinder på ett tävling, då är det ingen idé att fortsätta. Därför ska Anna nu visa en fin liten träningsbana här som en liten uppvärmning inför tävling. Hon ska visa hur man gör för att försäkra sig om att hästen inte har rivit samtidigt som hon använder sig av den toppenbra eftergiften. Varsågod Anna och Boppen, dags att visa banan. Nu är Anna och Boppen på väg mot det första hindret på banan. Det Anna gör nu är att hon saktar av, försäkrar sig att hon klarade hindret. Ny anridning mot nästa hinder. Oj. Nu när hon var i och pila så är det jätteviktigt att hon vänder sig om och kollar. Hon gjorde det, såg att hindret var felfritt. Och så dags för nästa hinder nu. Fin eftergift. Men hon måste sakta av. Och där försäkrar hon sig om att även det hindret var felfritt. Tack så mycket Anna för den jättefina felfria banan. Och då var det tyvärr dags för dagens sista tips som vi hoppas att ni ska uppskatta väldigt mycket. Som ni kanske vet innan så är blicken otroligt viktig inne på en hoppbana. Och man måste alltid titta dit man ska, det vill säga på nästa hinder, oavsett vart det hindret befinner sig på banan. Anna här, hon har en väldigt exceptionell blick och nu ska hon visa hur man ska använda sig av blicken när man rider från vattenmattan till oxen. Varsågod Anna och Boppen, dags att visa det sista tipset. Anna och Boppen har nu börjat sin anridning mot vattenmattan. Som ni ser så har hon redan stenkoll på vart hon ska någonstans. En exceptionell blick må jag säga. Fint. Och såg ni blicken över vattenmattan? Alltså det är helt otroligt. Och vad händer då? Jo, hon kommer helt perfekt på oxen. Anna, där visade du verkligen vart skåpet ska stå. Tack så jättemycket. Då var dagens tips slut. Och jag, Anna och Boppen hoppas att ni alla har tagit del av tipsen. Och på så vis kommer bli bättre hoppryttare och lyckas både på tränings- och tävlingsbanan när det gäller hoppning. Kom ihåg, eftergiften, blicken och att kontrollera så att hästen inte har rivit. Tack så mycket för att ni tittade idag och vi kanske syns en annan gång. Hej då!